Det var ju, man kan ju säga att det var en debut som innehöll det mesta. Och om knocken, det var... Jag varit borta någon sekund. Sen kände jag... Och våra fysis, och det var liksom byte direkt. Det var inget snack om saker, men jag kände att... Hur hade det varit om jag bara var inne i 6 minuter liksom? 7 minuter och sen ut igen. Det kändes inte rätt, så jag körde på. Så det gick ju bra. Jag var lite groggy. Mådde lite illa, men det gick bra. Hur känns det i huvudet idag då? Nu har jag ju vilat några dagar. Så det känns bra. Ingen huvudvärk, ingen illamående. Det är bara att jag är lite öm fortfarande på ena sidan av huvudet. Men smällar på huvudet så där som kan innebära hjärnskakning, det är ganska allvarligt ändå. Men kan du utesluta att smällen du fick, det var ingen hjärnskakning? Det var en lätt hjärnskakning. Det var det. Men så doktorn sa i 3 till 4 dagar ska du vara borta helt. Sen får du känna hur det känns. Så jag har varit borta nu, vad blir det, 3 dagar. Ja, exakt. Så nu kände jag att det känns bra. Bara lite öm, så jag tar det lite lugnt med nikto eller bara, annars känns det allting bra. Men om man ändå liksom, hur skönt var det ändå att få äntligen spela match igen efter alla turer som har varit? Spela, det känns faktiskt skitbra. Jag var förberedd, men jag trodde inte själv att jag skulle få spela så mycket i alla fall. För jag har ju inte haft lite så här små, någon stukad fot, lite små skador. Så det blev ändå en lite mer än 30 minuter totalt. Och det kändes bra att få komma in i laget och att få hjälpa laget framförallt. Det var det viktigaste, och skönt med 3 poäng också.